Tjena, tjena, vad går bara? Välkommen till lite Sky Factory! Och vi vet att vi ska skicka ström också. Så so that's the final answer. Vad ska vara tanken jag... här till för alltså? Lava eller? Ja, tanken var det. tanken. ja. Så har vi reservtank. Tänkte jag. Jag ska kolla achievement-boken om jag har slutfört någonting nytt. I... The Stone Age. Make-up City in a Stone Barrel, det har jag gjort. Automatic Cobble Generator with Transfer Node, det gjorde vi för länge sedan. Det känns som att vi är väldigt långt före i den här boken. ja, vi är liksom på Machine Age och det är... Vi ser... En, två, tre kapitel framåt. Craft a power, a generator of some kind. Use energy conduits to power several machines at once. Nej, det har vi inte gjort. Bara en maskin vi har. Ska jag bygga en till generator, eller? Kleman. Ja. Nej, avvakta med det. Okej. Nu jävlar! Kan vi börja? Precis som han gjorde. Vänta här. Nu låter vi konstigt, ja. Una poca de gracia. Nej, nu vill jag be om allas uppmärksamhet. Yes, jag står här och käkar bacon. Nej, men du, det ska du inte göra för det ska vara knäpptyst. Okej, så. Silence. Du snacka, tyst. Vi har egentligen lyckats med något, så... Okej. Okay, ja. Hördes det bra eller jävligt lågt? Det hördes jävligt bra. God. GG! Finally, the experiment is done. Så. Nu ska vi bara fixa... Så, nu ska vi bara bygga pulverizers. Yes. Där, pulverized resonant. Bara, ja. Med reception coil har vi en, för jag råkar bygga en sån förut. Sen ska jag tin gear, lite iron. Ska vi bygga alla maskiner på plattformen också, eller? Du, det kan du ge dig fan på. Ja, annars blir det så jävla mycket kablar, så jag flyttar sivsen dit. Nej! Nej. Du måste ha kvar savesen här för du måste fixa massa material. Ja, jo, i och för sig. Notera att jag sa du. du! För nu är vi inne på mitt territorium här igen. Men tänk om jag också vill göra. Nej. Du får du köra single player. Åh, det är din server. Precis, jag får griefa om jag vill. Men den körde inte vi på förra gamet, så jag ska börja köra med den. Det är min server. Nej, det är en helt annan regel, för där är jag som har byggt allting. Ja, men tänk om jag vill bygga någonting här också! Då får du skriva en ansökan till kommun. Kommunalansökan. Ja, för bygg tillstånd. Det känns som att jag redan har kommunalarbete med att stå och siva. Nej, det är inte kommunalarbete. Nej. Det är sån här samhällstjänst. Vad fan har jag gjort med att förtjäna det då? Du slog ihjäl mig så vi fick en loot crate. Ja, du slog ihjäl mig tre gånger. Fyra faktiskt. Ja, just det. Eller var det tre? Jag vet inte. Jag vet inte, det var många gånger det var. Yes, men nu har vi i alla fall kommit och varit. Så jag ställer mig här och spelar zombie som celebration. Ja. Yeah. Nej, men anledningen till att jag slog ihjäl det flera gånger var ju så att ifall det skulle vara random chans på det där med låtkraten, men vi vet ju inte, för du droppar aldrig någon av det. Jag skjuter en pil rakt upp i luften för att celebrate. Så. Det är för att skölja pannan. Vänta, jag fångar! Hamna. Fuck! Hamna på taket, eller? Ja. Ja, jag tror det. Ej, gå bort igen, så skjuter du upp ska fånga den här. Okej. Okay. Jag ska springa bort. Försök att få en träffa här omkring.
Den där gick rakt upp. Vänta. Jag får träffa dig själv i huvudet så. Så, nu. Nu ska vi se. Där är han! Vad fan! Okej, lite till. Så då. Nu då. För långt. Vad fan, det är ganska svårt. Där då. I got it! Yay! Yeah! Yay! Jag fångade den med kinden också. Ja, sitter där med kinden på den. What's up, dog? What up? What up? What up? What up? What up? Jag kan följa din kanin. Ska vi se här. Use polarizer. Ja, men det håller vi på. Use energy conducts to power several. Ja, men det har vi inte gjort än. Men vad fan, jag bläddrar tillbaka till farming eller till Stone Age, för det är där vi är. Make a tinker's concern. Update your monster farm. Kill monsters. Ja, men det gör vi sen. Ja. Farmor. Vad döljer du för mig? Nej. Nu går vi inte längre. Får det räcka? Ja, nu börjar jag tänka på... vad är det han heter som har gjort den låten? Öken. Vad heter han? Mironano. Spotify! Be my hero. I need a hero. Ism. I need a hero. They can taste my winner every day. I need a hero. Men nu får alla för fan räcka. Va? Oh, jag fuck that. Jag vet inte. Det kan ju vara Michael Jordan som har spelat basket igen. Med pungen. Ja. Okej, okay, då ska vi se. Vad fan. Där. Stör mig inte. Nej, jag kollar bara. Ja. Nu ska vi se. Tingear då! Boom, boom, boom. Där har vi en tingear. Fråga om jag behöver fler, jag vet inte än. Du behöver två om du ska göra en automatus. Autonomous. Du... Då behöver man två. Ja, i och för sig. Vad duktig du är. I get so fascinated about your walk. Hold shift. But really, I get really fascinated about don't your walk. Don't walk the line, because I need to eat a bacon. I get really fascinated about your walk. Seriously, man. I'm really fascinated about your walk. Varför spyr du bacon på mig? Because it's good for you. Din bacon var förgiftad. Hej allihopa och välkommen till... Sky Factory 2! Yes! Och nu har vi faktiskt kommit på hur fan vi ska bygga elektricitet här. Så att vi kan komma vidare. Vi höll nästan på att ge upp hoppet. Nog för att inte ni har sett att vi har haft problem med det här med elektroniken, men... Vi har det. Vi har haft stora problem med elektroniken och vi gav nästan upp igår. Men nu är det faktiskt dags att börja igen för lilla klämman här. Kom på hur fan vi skulle göra elektroniken. Just nu står han och tittar på en workbench som ser väldigt fascinerande ut. Jag vill gärna... Ja, men öppna bänkjärmen och kolla. Jag skojar. Lava generator! Boop. Yeehaw! We got a generator! Fast det var inte det som var problemet sist, utan det var just transporten. Ja. För elektroniken. Då ska vi se, då parkerar vi den där. Då är första generatorn på plats. Yay, high five! Du får slå mig. Så. High five in the face! Nej, så där vi ägnade dagen åt igår var att levela upp våra verktyg. Eller jag levelade upp min yxa till good like. Så jag har auto repair 2, reinforcement 2, luck, haste, durability 50, durability 500 och good like skill level. Och fortunet. Bacon! Bacon is in the air. This of love is in the air. Oh.
och jag vill gärna att ni ska glo på min fina plattform jag la energi på att bygga igår som ska vara till våran elektronik. Visst är den fin? Fast den ser för jävlig ut, men ja. Nej, men jag tänkte faktiskt att när vi har dragit klart kablar och allting, Clemman. Mm. Då tänkte jag att vi bygger faktiskt ett hus runt, alltså att elektroniken är i ett hus. För då har vi faktiskt gjort proper house för elektroniken, så jag tycker att det borde räknas som achievement. Nej. Använde du din bok någonting igår? Nej. För vi har liksom gjort klart hela första stadiet. Vi är på Stone Age nu. Ja, men vet du vart min bok är? Ja, här. Där den. Längst ner. Jaha, var det? Nej, men typ vi är klar med hela första stadiet. Vi är på Stone Age och det är andra delen. Och där har vi gjort en grej. Nej, det har vi inte. Jo, make a dark room 25 blocks away from the base for spawning mobs. Det har vi gjort. 25 blocks away. Jag tror vi var 24. Wow! Nej, 24 bort. Sen kom plattformen, så det är 25. Ja, så den har vi gjort. Men har du kryssat i alla de första? För Yusa Croc har vi gjort. Make dirt har vi gjort. Infest leaves with silkworm har vi gjort. Use a croc to invest leaves to get strings har vi gjort. Craft a sieve har vi gjort. Collect rainwater in a oak barrel. Craft cobblestone from the small stones that drops from sifting dirt. Use a hammer to turn cobble into gravel. Gravel into sand. Sand into dust. Sift gravel, sand and dust and in the sieve. Make tinker's construct tools from bone and flint. Make clay by putting dust into water-filled barrel. Craft a cook... craft and cook a crucible. Heat a crucible with a torch. Build a cobblestone generator. Make a dark room. Så vi har faktiskt legat i fast vi inte vet om det. Men hur fan har det gått till? Fråga mig inte, men vi har faktiskt gjort det. Jo. Ska jag säga hur? Jag vet inte om det här kommer funka nu. Dörten jag sparar just nu... Är det skitigt? Kanske det. Nej, men det är till för att kunna göra våran farm. Och den tänkte jag faktiskt att vi bygger ut ifrån plattformen där borta. Så den liksom sitter ihop typ. Till våran djurfarm. Our animal farm. Jag måste veta hur vi får Condit Iron. Condit Iron? Iron. Blir inte det stå? Nej, det gör ju inte det. Jag får inte ens fram när jag söker på Condit. Söker på Iron då. Nej, det kan jag inte göra för fram mycket grejer. Hur ser det ut ens? Förlåt. Typ brun beige. Ungefär. Okej. Ja, där. Den som typ nästintill är rosa. Det enda sättet jag ser att... Nej. Jo, det enda sättet jag ser att man kan få fram det är vid en alloy smälter. Men liksom för att få tag i det, då måste vi ha ström. Så, ja. Hur fan får man fram det här på annat vis? Får jag titta på dig? Tre sexer och skapt Dolphin Dive Pungbag. Pungbag. Istället för teabag, eller? Precis. Jag pungbagar i din jävel. Vi behöver två till iron. Dos to iron. You get on iron. Okej, okay, I will get on iron. Not iron, utan iron. Du ju behöver sand. Ja, that would be good. Men jag tänkte... You have en två sak. Nej, fan. Jag vill ha en sak. Så. Den andra ligger där. Du får ta. Försvinn. Ja, jag ska ha en hammare. Så. Du är en jävla hammare. va? Va?
Har jag sagt något olämpligt, barn? Nej! Let's use this thingy-ting-ting and make some thingy-ting-tong. Veva-veva. Jag står och silar min sand. Jag silar min sand. Ja, har du tur att det är din sand du silar och inte pungen? Fast jag silar dust. Ja. I told you that. Mm. Vet du vad jag ska göra, eller? Sila pungen. Ja, jag hoppar upp och drar pungen på det där. I'm Batman. Just because I can, som jag trodde, that didn't funka. La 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 bamba och la poca di gracia. Jävla regn. Bacon. Kor. Regnar det kossor? Oh, nej, ja. Inte in på den där ko-konversationen igen. Nej, exakt. Vi vet redan att vi ska döpa en ko till kompan. Ha ha ha. Bamse och lille skutt. Jag ville att du skulle haka på där. Hoppa ut i skogen. Men då kom skalman trampade tramp. Snövla på en katt. Katt. Ja. I need them iron nu. Jag har snart iron nu. Långt upp i anus. Men då kom skalman tramp eller tramp. Snubbla på en katt. Tyst, träd. Men träd har inte sagt någonting. Nej. Don't blame the tree for doing wrong. Han stod bara där. Det typiska man alltid såhär sitter typ och kör henne i för spiden upp med polarna. Man blir yxtoken bara, vad fan var det du som planterade det jävla trät där eller? För att man är så dålig och bara smäller rätt in i det. Det har hänt några gånger, ja. Hur mycket iron ordas tar du? Inga. Eller jag pudrade i dem. Var det inga? Nej. Jag har crushed iron ore. Ja, men det går lika bra, långa. Jag har gjort det till block. Bra. Jag är kapabel till någonting! Ja! Nej, kan man komma ner? Nej. Det gick inte. Gick är det va? Växtträ! Jag vill se det växa! Växt träd. Look at me twerking. Jag vet att du gillar det trä. Visa vad det går för. Växt trä. Jag twerkar för dig. Skitigt då. Om du inte känner för att växa så behöver du inte göra det. Puffemu. Fråga mig inte. Survivalist generator. Hoppas jag byggde rätt nu. Det ser ut som ett gammalt rövlock det där du. Fast det är inte rött, men ja. Mm. RF:en höjs i alla fall, men det kommer inget till den här. Nej. Mm.
Det var för att snubbla på en katt. Han död. Ska jag in här? Fuck nu, jag spränger. Okej, det var tydligen det jag skulle göra då. Tar vi den här...